Hej allihopa och välkomna till ännu en video från Gör dig själv instruktioner. I dagens video ska vi sy och här har ni dagens projekt. Det är en beanie som jag har sytt och den är dessutom vändbar. Så vi har alltså två tyger här som vi kan välja emellan vilket vi vill ha utåt. När vi använder den här, så det går alltså bra att använda den med det här mönstrade sidan utåt. Och om vi vill variera oss lite så byter vi helt enkelt till det andra. Så det är alltså inga synliga sömmar trots att det är ett innertyg och ett yttertyg. Vi kommer att sy i jerseytyg och det är alltså ett stretchigt bomullstyg helt enkelt. Väldigt mjukt och skönt tyg. Så jag har två olika, de är ganska lika, de är båda gråmelerade men det ena har lite gult mönster. Givetvis så är ju det här frivilligt. Sen har jag de här plastklämmorna som jag använder istället för knappnålar nu för tiden. Ett måttband och även en linjal. En krita, textilkrita eller någonting att rita på tyget med. Tråd givetvis, tygsax och om ni har ett strykjärn så är det en fördel, men det är inget måste. Då ska vi sätta igång med själva mönstret. Så, vi kan börja med att mäta måttet på vårat huvud. Och i och med att det här är ett stretchigt tyg och vi vill att den här mössan ska liksom sitta åt lite så brukar vi då räkna minus 2. Men vi behöver sedan sömsmån och då lägger vi till 3 cm. Så i slutändan så är det alltså huvudets omkrets plus 1 som blir kvar. Och sen höjden, det beror ju på hur lång man vill ha den här beanie. Så just det här att det kallas för en beanie, egentligen är det en vanlig toppluva. Men en toppluva sitter ju liksom så att det, när man drar ner den över huvudet så är den ju liksom tight mot gässan. Men en beanie, det innebär ju liksom att den är längre eller högre så att den liksom hänger lite grann. Och då kallas det för en beanie. Så vi vill alltså ha ett ganska högt eller långt skulle man kunna säga stycke här. Och mitt tygstycke som jag har lagt ut här är 30 cm. Så hög vill jag alltså att min mössa ska vara. Okej, så min omkrets här, eller mitt mått. Plus 1 blev 55 cm. Och min höjd här, om vi tänker mellan 25 och 35 någonstans, där bör det vara. Så just min är 30. Nu ska vi vika det här tyget på längden. Sen ska vi göra det en gång till. Så nu har vi alltså vikt det fyrdubbelt. Och sen en tredje gång. Nu när vi har vikt det här 3 gånger, det är alltså vikt dubbelt 3 gånger, så har vi olika lager här som ni ser. Nu tar ni er en krita och så mäter vi 7 cm från överkanten och ner och där gör vi ett litet hack. Och nu ska vi rita här. Så här märker vi ut och vi ska dra en svängd linje här. Från översta hörnet och ner till den här markeringen som vi gjorde nu. Sen ska vi klippa av det här. Och det här kommer bli det som bildar själva toppen. Den blir lite rundad upp till, i och med att den är sluten upp till. Och vi vill att den ska liksom mötas i en punkt så att säga.
så vill vi ju liksom ha, det här kommer det bli som toppar när vi nu vecklar ut det här. Och de blir då rundade i och med att vi gjorde den här lite välvda formen innan vi klippte. Så nu när vi vecklar ut vårt tyg så har det tre toppar på det här viset. Och vi ska nu förbereda vårt andra tyg på exakt samma sätt. Och när vi har gjort det så ska vi lägga våra två tyger, nu med tre toppar, mot varandra med rätsidan mot rätsidan. Då ska vi se här, innan vi syr ihop de här två styckena, förlåt mig, så ska vi sy ihop, vi ska sy ihop den här på längden. Och när vi nu gör det så ska vi givetvis lämna öppet upp till här, men det blir lite svårt att avgöra var. Så vi kommer till det, så när vi syr på längden här så syr vi även den första toppen. Och resten här lämnar vi öppet. Och vi ska göra samma sak på våran insida eller utsida på båda styckena. Så vi lägger dem alltså var och en för sig dubbelt med rätsidan inåt. Så rätsida mot rätsida. Och det här är alltså på längden nu som vi lägger det dubbelt. Så alla de här topparna kommer att vara uppåt nu. Vi ska nu sy våran första söm här med symaskinen. Och jag ska prata lite om sömmen. Vi kommer att använda oss av en rak söm. Men vi behöver en så kallad jerseynål. Så se till att ni har en sån. Om ni inte har en sån och måste bara använda en vanlig nål, så måste ni göra en zigzag-söm. Eller en stretch-söm om det är så att ni har en sån symaskin. Så vi brukar ju inte göra raka sömmar när vi syr i stretchigt tyg. Men nu är det ju själva tyget som är stretchigt och vi kommer ju inte att töja ut mössan så mycket att det här kommer att spricka. Och dessutom så har vi våran jerseynål. Så anledningen till att jag vill ha raksöm är ju för att jag vill kunna pressa nu de här sömsmånerna så att de, det som är över så att säga, jag vill kunna pressa isär det så att det blir väldigt platt och snyggt. Vi gör samma sak på det andra stycket. Så nu har vi alltså två mössor skulle man kunna säga som nu är ihopsydda på längden. Vi ska även sy den motsvarande på den sidan där det är dubbelvikt. Där ska vi också sy den insvängningen så att säga. Så att det enda som vi nu har öppet, det är de två topparna i mitten. Och det här är viktigt att vi gör det först och det kommer att framgå varför alldeles strax. Så när vi har sytt så vill jag att vi pressar isär alla sömmar. Och sen ska vi sy en söm rakt över i det som nu återstår av de här topparna. Så det blir nästan som att vi syr ett kryss skulle man kunna säga. Om vi tänker oss att vi ser mössan uppifrån. I en av de här så är det viktigt att vi lämnar ett hål i längden. Och det är ju såklart för att vi ska sy ihop de här två styckena. Och sen måste vi vända rätt på allting. För det kommer vara ut och in. Precis som när vi syr egentligen var som helst. Så jag vill att vi lämnar den öppningen i den här sidosömmen. På en av de här två. Helst då den sidan som vi tänker ha på som insida.
Givetvis så siktar vi på att den kommer att vara så osynlig som möjligt, men det är ändå en bra regel, tumregel, att alltid välja att placera den här glipan där den kommer synas minst, så att säga. Så nu syr jag min andra mössa på exakt samma sätt, så jag syr ihop toppen på samma sätt. Så när vi nu har sytt ihop alla de här, mössan är nu helt sluten, både innerstycket och ytterstycket. Då ska vi peta ihop dem i varandra, så nu vill vi alltså ha rätsida mot rätsida och vi ska sy ihop de här i varandra. Och även här så är det alltså jerseynål och raksöm. Om ni inte har en jerseynål så måste ni alltså sy zigzag. För åt det här hållet så kommer vi definitivt att töja på tyget. Och då kan vi inte ha en söm som spricker. Tänk på att när ni syr över sömmarna, så har vi ju pressat dem utåt. Så tänk på att sy över dem när de ligger isär, så att säga, så att det inte blir några bucklor. Anledningen till att vi har pressat ut alla de här sömmarna är ju såklart att det ska bli ett väldigt platt och liksom snyggt harmoniskt resultat utan några bucklor. Nu när vi även har pressat ut den allra sista sömmen, så kan vi vända rätt på allt det här och då använder vi oss av den här glipan som vi lämnade i långsidan på ett av de här styckena. Så det här kommer bli som en jättelik påse och nu ska vi såklart peta in den ena mössan i den andra så att den blir insidan. Jättemjukt och fint och vi lägger det här nu så att den sömmen blir osynlig, så att säga. Så det som återstår nu är ju att sy ihop den här glipan. Och nu förstår ni säkert varför jag valde att placera den här på långsidan, så att säga. Här kan ni sy ihop nu antingen för hand eller med symaskinen. Det blir faktiskt bäst om ni syr för hand. Och jag kommer göra på det sättet att jag nästan tar nästan insidan och sen syr liksom som en zigzagsöm fram och tillbaka och sen drar åt eftersom. Och då döljer jag liksom själva stygnen när jag drar ihop, så att säga. Så det är det absolut bästa sättet att göra på om det är så att man vill ha den så osynlig som möjligt. Så där, nu är vi i princip klara. Det enda som återstår är om ni vill ha en extra söm här, som ni vet att jag gillar att göra, som går runt här, och det är i sådana fall bara för att hålla de här två tygerna på plats och även platta till den här kanten lite. Jag tycker inte direkt att det är nödvändigt i dagens video, men man kan alltså göra det om man vill. Så enkelt var det alltså att sy en beanie. I förra veckan så hade vi en virkad beanie och nu har vi alltså en sydd beanie i jersey-tyg. Så enkelt var det. Skriv gärna i kommentarerna och berätta vad ni tyckte. Och berätta gärna om det så att ni har idéer vad ni vill se på kanalen här i framtiden. Det var allting för dagens video. Tack så mycket för att ni tittade och vi ses nästa gång.